Oh, hej! Jag sa inte att du var här. Här står jag och Romy Grytan. Filip Jonsson heter jag. Och idag ska vi laga en jäkla massa mat. För jag är så grymt taggad på det här. Vi har förberett otroligt mycket godheter här bakom mig. Gästerna anländer alldeles strax. Camilla, Zena och Hellan. Jag är nervös. Jag är på riktigt det. Dock känns det som att familjen ska komma över. För vi är liksom lite mini-familj tycker jag. Men jag har dukat upp fint. Jag känner mig väldigt mindful, väldigt cutesy. Och väldigt demure. Helt aldrig vet jag inte vad det betyder. Men de kommer alldeles strax. Jag ska förbereda de sista grejerna här nu. Sätta på grillen. Och sen kommer det här bli dunder. Jag är djupt taggad. Och som ni ser lite i extas här nu. Det här ska bli kul. Alltså, så som jag tänkte då när jag satt ihop menyn är typ att jag vill jobba lite så här, lite mer åt det finessfulla och lyxiga hållet. Så vi kommer inte ha så här klassiska rätter som liksom en pastarätt eller någonting annat. Som för övrigt är väldigt gott. Utan jag vill ha lite saker som är tanke bakom. För jag vill ju någonstans också vinna det här och imponera på gästerna. Så jag har bland annat så här stekt kantareller. Sen lagt in dem i en lag som picklas lite lätt. Eller friterat lite lök som också sen bara steker av. Och sen har vi potatispuré som smakar mycket smör. För det är gott och det är typ hemligheten. Och sen har jag massor med andra grejer. Kolla de här yoghurtarna liksom. Vet ni vad jag ska se väl med detta? Oh, vänta, jag måste visa er. Hemgjord chokladkräm. Willy Wonka hade varit stolt över detta. För det är jag. Mycket smak, mycket mustighet och mycket kärlek. Cringe, men kul. Om du frågar mig om jag har varit stressad inför dagens dag. Nej, det har jag faktiskt inte. Däremot är jag bara nervös. Det är nervositet som tar mig typ. Vad jag däremot kan känna är generellt också tips i det där hemma. När man väl ska liksom förbereda och hosta. För detta minns jag gjorde misstag av hela tiden när jag var mindre. Eller när jag började liksom matlagandet. Det var att det gäller egentligen bara att planera. Förbereder allting så allting i princip är klart. Så när de väl gästerna kommer så är det enda du ska göra på att värma på maten. Hemligheten är bara att värma på den. För när det väl sen är gjort så hinner du ha tid att umgås, socialisera dig. Du slipper känna dig stressfull och att du missar saker. Eller att du känner att du inte hinner med helt enkelt. För man vill ju i grund och botten bara hänga med gästerna. Okej, så en grej som jag hörde sist, det var Zena. Hon skröt ju lite grann om att hon hade kokt kött va? Jag hade redan planerat min meny lite grann innan. Hon hade ju kokt sitt kött i 8 timmar va. Den här godheten här har kokt i hela 9 timmar. Så därför är jag lite bättre än henne redan nu. Och det är det som räknas. Så den här bara faller isär. Jag vill nästan visa det direkt va. Kolla här nu. Bara kolla nu. Jag kan bara skära den med skeden. Så mör är den. Jag är väldigt stolt över detta. Okej då, gästerna anleder alldeles strax. Vi förbereder lite härliga drinkar här. Basilika i drinkar är förvånansvärt gott om isen kan släppa. Oj, ja. Och lite apelsin med en god liten citrusdrink. För det här kommer gå perfekt ihop med förrätten. Oh, jag tror de kommer här nu. Hallå gänget! Hej! Hey, välkommen in, välkommen in! Hej, kul att se dig! Nej, jag kommer till den här filmen. Okej! Hej, välkommen in! Tack snälla! Åh, vad kul att ni var här. Hallå, jag känner bror att vara fett så fan. Fint, detsamma, detsamma. Har ni någon av er varit här innan, eller hur? Ja, jag har varit här. Jag har inte varit här, det är första gången. Ja, jag har en sån här klassisk tavla här va? Jag har skrivit här. Just det, där står Camilla. Men jag var hos dig, fick jag inte skriva. Nej, men den fanns inte på den tiden. Nej, detta är min anslagstavla när alla som varit här får skriva. Men alltså, titta vad fint. Kolla utsikten. Oh, wow. Alltså, Filip förväntar jag mig ingenting annat än fantastisk god mat. Det här är en person som har jobbat i restaurang med så här fine dining. Det här kommer, det kommer bli en upplevelse. Här blir det drinkar gänget också. Åh, oh, wow. Nej, men vad fina. Tack. Mm. Här är också blomma. Ja, men är det här förrätten? Ja, så det goda är att när man tar basilika, man bara tar, skrynklar ihop den och sen bara toppar i munnen så är det som en aptiträttare. Jag älskar det. Mm, visst. Du skämtar, men jag älskar det. Ja, det jag hade kunnat äta så. Är det sant? Ja, örter is my thing. Ja, jag märkte det när vi åt det sen. Du bara tog ett knippe persilja och stoppade rakt in i munnen.
Älskar. Är det någon som vet om hela ni kurd? Hallå, jag tänkte låta er stå vid grillen lite grann. Funkar det eller? Ska vi ska tillaga? Nej. Vi ska tillaga lite mat, ja. För att vi är tre kvinnor som du tycker vi ska laga din mat. Ja, exakt. För killen ska stå i köket. Jag har aldrig grillat i hela mitt liv. Har du inte det? Nu ljuger du. Har du inte det? Nej, walla. Walla. Va? Ja, vänta. Alltså, jag vet inte. Vad menar du? Har du aldrig grillat? Ska jag lägga inte välkomna till Fylles balkong? Tack så mycket. Tack för idag själv. Hejdå. Nu, det här är argentinska rödräkor. Vi ska smaka det på två olika sätt. Filips fördrink var väldigt god. Han hade basilika och jag tycker att det gav en sån spännande smak. Det är ganska trevligt när man låter gästerna hjälpa till. Men nu hjälpte vi till och fick stå själva vid grillen och han försvann. Så att, det är inte helt okej, men jag kan leva med det. Ja, nu är de här ju. Och Fille är i tankarna på att skapa den här maten nu. Låt dem grilla som har sett dem i arbete, tänker jag. Vilket är bra. Jag har ingen aning varför Camilla skrattade sina egna skämt. Lite oklart. Men jag hoppas de grillade bra. Vi ska nu i alla fall bara ta och lägga upp den här enkla maträtten först. Då har jag fina skålar här, va? Som jag faktiskt köpte i Japan, som jag är väldigt glad över. Så. Och sen har jag en jättehärlig och fin och ganska så aromatisk sås här, va? Som vi ska ha. Detta här smakar liksom fiskbuljongigt, gräddigt, men också aromatiskt av alla de här grönsakerna. Ärtor, morötter, lite fänkål, gurka och gräslök är det som går i här. Bara en liten sån här aptitretare, va? Tänker jag att gänget ska få här nu. Hoppas han kommer tycka om det. Bara en enkel liten grej. Nu så har jag dessutom här i ugnen en tjusig liten firre, va? Och det här, det är gös. Gös är otroligt gott och väldigt mjäll i smak. Jag saltar lite lätt med lite olivolja på. Och denna ska vi nu bara lätt axla på den här fina rätten. Lägga den så kanske. Ett tips också när ni gör detta här, det är att ni ska liksom diska medan ni gör detta. Så att ni slipper för mycket berg av disk liksom. Här på. Det här. Lite persiljeolja eller örter är det egentligen bara. Liten skvätt. Rup. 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 Och sist men inte minst. En väldigt somrig rätt skulle jag beskriva detta som. Nu ska vi bara lägga på räkan här egentligen. Och så är vi klara. Så vi går ut med nästa. All right, gänget. Här har vi då första. Nej, men gud, jag älskar ärtor. Gör det? Så mycket. Visst är det gott? Alltså, jag älskar ärtor. Och det här är jättefint. Okej, först och främst tack så jättemycket för grillningen. Vem är som är sedan mot Tadda? Nej, men alla hjälpte till. Nej, men ni hade koll på räkor. Men ni såg hennes händer. Va? Hon bort av det. Alltså hon är en livsfarlig. Stålkvinna. Ja. Stålkvinna, det är bra beskrivet. I alla fall, det har ni framför en bonans av härliga aromatiska grönsaker med en god gräddig sås, lite räka som ni gillar då och en fantastisk fin svensk gös. Wow. Alltså, den doftar liksom fantastiskt. Jag tänker att vi kan börja äta det innan det blir för kallt, tänker jag. Mm. Jag tänker mysigt om man sitter på balkongen och äter någonting. I botten finns det någon grön... Mm. Vad har du i botten? Det är en örtolja. Jag ser örtolja igen. Örtolja? Ja, det ser trevligt. Är det verkligen det? För jag har hört mycket som bara var... Nu är det bara för mycket skånska. Det var jättegott. Sen är ju också från Malmö typ ish. Vet du vad det här smakar? Trygghet. Ja. Du vet så här, den här smaken, förstår du vad jag menar? Det här grädde, man känner grönsakerna, jag älskar ärtor. Mm. Så gott. Ja, verkligen. Tack, gänget. Det här är enastående. Ja. Nej, men jag älskar konsistensen på grönsakerna, det här krispiga. Mm. Så gott. Mm. Och det är därför Sena är kock, för hon vet exakt vad hon är. Nej, men det här krispiga, känner ni så här, allt som gick sig i munnen? Krispigt, krämigt. Så gott. Bra början. Det är sällan man tänker på att gurkan ska vara i maten på det här sättet. Ja. Förutom i en sallad. Mm. Smart. Men man vill ju inte att gurkan ska bli slimy liksom. Nej, precis. Därför är det gott om bara har en lite så här delikat. Jag trodde det var selleri först. Mm. För att det var så knaprigt. Mm. Men jättesmart. Men också jättegod räka. Bra jobbat, gänget. Mm. Alltså räkan var jättegod. Mm. Vad är skillnad mellan argentinsk räka och de här vanliga? Ja, de här är lite mer
köttigare, ja, lite mer smakrika. Ni kände liksom det var... Lite mer personlighet. Lite mer personlighet, lite mer argentinsk. Men jag tänker mig att vi ska ta och käka upp här. Och sen ska vi in i köket och fortsätta den här middagen. Det blev lite kyligt, eller? Bra början. Ja, det är lite... Jag tror det skulle vara varmt idag. Jag är förvånad. Trots allt september. Okej, gänget, välkommen in i köket, va? Här ska vi ta lite brast lite kök. Det är så här live cook-along, tänkte jag. Gud, vad kul. Yes. Alltså, det är så lyxigt. Ja, vad kul. Jag tänker först... Nu behöver vi dra igång fläkten, såklart. Fancy fläkt! Ah, yes, visst! Alltså, jag älskar att fyra köksnördar har samlat sig i samma rum. Kan den åka hela vägen ner? Ah, wow. Ja, den kommer hit här. Jag är så fascinerad. Och jag har den. Ja visst. Och jag har den bara för att jag kunna liksom, när jag filmar kunna åka upp och ner. Kan du lägga dig på den och filma? Nej, med din katt kan. Oh! Ja, Messi. Nej, vad, ja, är det farligt för min katt? Nej, det är nog lungan alltså. Philips fläkt var wow. Alltså den var imponerande. Jag vill ha en sån. Okej, men i alla fall, rätten jag tänker att vi ska laga idag var, vi pratade om det innan, att så här, ska man ta en röd tråd eller ska man ha, vilka rätter ska man använda sig av? Jag landade någonstans i att jag hade tyckt det var roliga att laga mat som jag tycker är gott. Och som är liksom, så här, ändå så här pangsmak liksom. Så rödräkan idag kommer vi bara enkelt ta på en hög värme här, va? Är det här huvudrätten? Mm, exakt. Detta är den varmrätten. Jag jobbar väldigt minimalistiskt, va? Och detta är det vi serveras ju idag. Nej, ska jag bara. Nej, men det vi fick där ute, det var ju en amuse-bouche, en liten mini bush. Är det franska eller vad är det? Jag tror det är en liten mini attitretare. Ah, attitretare. Det fattar vi. Triggar igång smaklocken. Dock var den väldigt stor för att vara en sån. Men alltså, det var ju trevligt. Ja, det kändes som en förrätt. Jag hade kunnat äta mer. Ja. En hel skål. Vad alltså, hela den där var din attitretare. Jag tänkte det. Vilken lyx. Vilken lyx. Hur äter man det här då? Jag skulle rekommendera. Först tar man liksom en räka. Ja, med skeden. Ja. Och så smakar man. Får även äta med fingrarna om man vill. Ja, det var fan. Man kan inte gå på dejt efter det här med all vitlök. Mycket vitlök. Men vem säger att vitlök och inte gott? Nej, men gud vad gott. Jättegott. Man tror att detta är liksom goda. Oj. Alltså är det någonting Filip, jag har sagt det 100 gånger, är absolut bäst på? Det är din pricksäkerhet när det gäller smaken. Tack. Alltså nej, du är helt otrolig. Du får till... Alltså jag tror inte ni förstår vilken legend det här är faktiskt. Alltså balansen i smakerna är fantastisk. Verkligen. Tack gänget. Du borde få en staty i Stockholm. På riktigt, jag skojar inte ens. Du, det här är helt... Du är fantastisk. Tack gänget. Vilket crunchy bröd. Det är den versionen av focaccia. Man vill ju liksom riva av och sen doppa och få med mycket av vitlöken och sambal. Har du bakat på den? Det är snäst. Nej, men kolla hur perfekt brödet är. Alltså... Krispigt. Nej men snälla. Jättefin yta, luftigt. Tack. Otroligt. Du som har, du har en brödbok ju. Nej men fördelaktigt med bröd, jag vill också tipsa till dig där hemma. Det är att frys in det. Den är ju bakat, frys in det. Så tar man bara ut, plingar i mikron lite snabbt. Det är det bästa ju. Men Filip, var började din matresa? När började du laga mat? Det var många år sedan. Jag tror jag gick i 8:an. Va? Ja. Så länge sedan? Ja, när jag började laga på riktigt liksom. Då lagade jag, blev inspirerad av YouTube, ni vet. Förr i tiden när liksom alla de här stora programmen, Gordon Ramsay, Jamie Oliver, alla de programmen la ute. Och man kunde kolla på dem utan att så här, att det blev, vet du, copyrightad. Just det. Så då hade jag kollat och streckkollat massor som jag bara tog in så mycket information som möjligt. Och sen så testade jag bara laga mat hemma. Jag minns, jag sa till Päronen, mamma och pappa, att hörni, kan jag få liksom veckopengen för maten?
Så jag får liksom en budget. Så lagar jag gärna så här mat måndag, tisdag, onsdag liksom, i veckan. Men du var åtta? Nej, jag gick i åttan. Så det gick 13, så 14, tidigt. Typ. Men var det självklart för dem att bara ge dig det? Eller, alltså hur bra var du då? Nej, jag var inte jättebra. Nej, nej. Utan det var som med allt annat. Att lära sig cykla tar ju tid. Ja. Att lära sig laga mat tar också tid. Mm. Men testar man inte så lyckas man inte riktigt. Men kan man spola tillbaka tiden och se att det kommer kanske från mamma eller pappa? Intresset? Eller inte? Alltså, både jag, mamma och pappa är roliga och de kan laga mat, men ja, de kan också inte laga mat. Ja, okej. Okay. Nu finns mamma och pappa. Jag gillar det. Men i grund och botten så tror jag detta här handlar om allergin som jag hade för många år sedan. Ja, vad har du för allergi? Just nu har jag bara nötallergi liksom. Ja. Jordnötter framförallt. Det är liksom så här dödligt för mig. Men på den tiden tål jag inte mjölk, ägg, nötter, baljväxter. Men vad kunde du äta då? När de många fick så här pannkakor med sylt och grädde så fick jag riskaka med skinka. Nej, men på dagens jag. Ja, riskaka? Ja, riskaka? Ja, så här, också bland, ingen smak. Nej, tragiskt. Eller, om jag bara söker sympatin i gänget. Nej, men på riktigt, det här är ett problem. För jag som också jobbar som lärare, jag minns hur jobbigt mina elever som hade en allergi tyckte det var bara att inte få äta som sina vänner. Så ja, alltså, jag förstår dig. Det måste ha varit tråkigt bara som barn. Ja, det var supertråkigt. Och sen, jag minns också tydligt hur alla andra fick så här flingor med mjölk. Jag fick flingor med vatten. Nej, men skoja. Med lite socker. Det är diskriminering. Ja. Men fan, det var det att det inte fanns lika mycket. För idag finns ju jättemycket så havremjölk, mandelmjölk. Det fanns inte. Men var flingor med mjölk? Ja, men fast flingor med vatten istället. Men fan vad äckligt. Tänk lilla Filip. Så, i alla fall. Så det som hände då var att jag upptäckte att hej, om jag ska överleva den här lilla världen med den här snurrande planeten ute i rymden, så måste jag förstå mig på vad jag äter. Mm. Vet jag inte vad jag äter så kan jag dö. Literally. Mm. Och allergin, framförallt ta jordnötsallergin. Den är enligt läkaren har sagt luftburen allergi. Mm. Jag tror inte riktigt på det, för jag tror inte luftburenheten finns. Nej. Men det som kan hända, det är att, och det som är det jobbigaste tycker jag, det är att om någon äter nötter någonstans och de typ tar i vad du gör, ett handtag eller liksom en stolpe eller liknande, eller har det på bordet, jag råkar ta på det. Sen råkar jag klia mig själv eller i ögat. Oj, nej. Då vet jag att jag hamnar på sjukhus. Oj. Och kommer dö om inte jag får hjälp. Har du någon gång reagerat och hamnat på sjukhus? Ja, flera gånger. Man får höra adrenalinsprut. Oj. Jag minns en väldigt tydlig grej. Det var när vi flög hem från Hongkong till Sverige. Det var någon som hade öppnat paket och börjat käka. Sen hade jag råkat ta på samma ställe, tror jag. Eller så var det luftbrut, jag vet inte. Så fick jag börja svälla upp liksom. Oj, vet, blir tjock i flygplan. I flygplan, ja. Och det är ändå en 13 timmars resa det här. Ja. Så börjar jag svälla upp och liksom blir röd i huvudet. Och sen känner jag näsan. Mm. Jag kan inte snyta mig. Jag kan inte andas igen. Det bara försluts liksom. Och sen känner jag hur liksom, luftstrupen bara sakta. Oj, vad läskigt. Nej, men gud, vad hemskt. Traumatiskt ju. Ja, det var det. Ja, jag kan tänka. Men hade du mer än adrenalinspruta på flyget? Vi tog två stycken där. Jag var 14 typ. Så att det var jobbigt som var den. Och jag har alltid haft trauma kring allergi och kring liksom mat. För att jag vet inte om jag äter ut överlever jag. Det är en chansning varje gång man går ut på krogen. Och det finns jordnötsolja eller nötolja eller liksom så här krimskans runt omkring. Men gud, alltså, vad har det gjort med dig att gå runt med den här rädslan hela tiden? Alltså jag tror på default så har jag den som alltid konstant rädsla. Och det är... Det är jävligt jobbigt. Jag tycker det är... Framförallt... Alltså jag är så otroligt tacksam för mina föräldrar som har liksom haft koll på mig och skött den här biten väldigt långt och bra utan att jag liksom fått dö. Ja, precis. Det är lite svårt att prata faktiskt. Mm. De har gjort bra till mig. Alltså, är ni flera syskon ju? Har dina syskon samma eller är du den enda som... Ja, jag är den som är den värsta liksom. Ja. Ja. Men jag ser det som att det är ett osynligt handikapp. Ja, men verkligen. Mm. Och en konstant rädsla hela tiden att bära med sig hela tiden. Och alla tar ju inte heller allergi på allvar. Alltså, det är så viktigt att folk förstår att alltså, du kan dö. Mm. Och så det handlar inte om att en liten droppe här eller så, det är inte så noga. Det är noga för någon kan dö. Men man... Ja, men jag men det är mitt ansvar liksom. Jag kan inte lämna det på någon annans ansvar. Har det begränsat din matlagning eller fått dig att utforska mer?
I grund och botten, då tror jag det handlar om att jag har varit nyfiken och velat utforska mer. Just på grund av att det är så stor del av mitt liv. Mm. Jag går konstant. Liksom, per default så kollar jag varenda förpackning. Liksom. Jag vet liksom vad alla e-ämnen är och vad det finns i alla saker. Mm. För att jag aktivt kollar på det för att se sånt är spår av nötter och liknande. Mm. Och det har varit otroligt jobbigt och kämpigt. Men det är någonting som, det är mitt liv och jag kan, jag vet inget annat. Mm. Kan man också se det som så här, någonting positivt trots allt? Att så här, det jobbet du gör idag, trots allt, är på grund av det liksom hemska? Absolut. Att du har liksom växt utifrån den rädslan du har haft och jag har och burit med dig hela livet. Mm, jag har verkligen växt av det. Ja. Men genom livet så har allergin påverkat mig otroligt mycket. Främst genom liksom, vad man kan äta. Så en stor del av ens liv är kosten och den har jag varit tvungen att aktivt haft koll på konstant genom hela mitt liv. Så det har alltid varit en präglande grej. Sen har jag också genuint valt, som jag pratade om, lite rädd. För just om det finns nötter eller inte, kommer jag dö av den här rätten eller inte, kommer jag att hamna på sjukhuset. Det är mycket så här osäkerhet kring allergin för mig och det är ett osynligt handikapp. Och du visar ju också att man inte behöver bli begränsad. Alltså, det är klart att det är en stor rädsla att det har format dig, men du jobbar, jag har ändå jobbat på restaurang trots allt. Ja, precis. Det är en plats där det kan finnas så mycket som helst. Ja. Och då har de väldigt tacksamt tagit bort nötter. För att jag vattar liksom. Ja. Men nu känner jag att det blev för mycket nöt eller allergisnack. Det här var jättegott. Tyckte ni om det? Alltså, jag är jättegott. Jag ska lämna den här. Ja, alltså, jag tycker det var lagom hett också. Ja. Faktiskt. Ja. Helt fantastiskt. Ja, du är grym. Jättebra. Jag tänker att jag plockar undan lite snabbt här nu. Och sen gör vi varmt. Jag älskade förrätten. Det kändes som en så här varm... En varm kram. Så det smakade trygghet. Jag tyckte jättemycket om förrätten och det var väldigt så här välbalanserat. Och först fick vi ju den här aptitretaren och sen så fick vi en förrätt. Så det var supernice. Det är perfekt. Du älskade vän, eller vad är det du har gjort med oss? Nu framför er så har ni en köttbit. Ja. Hur länge har du din hade kokat? Vad sa du? 8 timmar? Ja. Den är 9. Kom här. Filip vinner. Nej, detta är bräserad oxkind med otroligt mycket mustig smak och godheter. Vi serverar det med lite picklad svamp och lök, potatispuré, persiljolja och grönkål. Wow. Och till detta får ni en fin liten alkoholfritt risling. Jag är röd. Ja, är du röd? Det här är fine dining. Det här är, nej, men Filip, det här är en tavla. Det här är bara gott käk, gänget. Det är goffig mat. Det här är liksom, det här är du, Filip. Men det här är också trygghet. Han lagar bara trygghet idag. Alltså, jag tycker det ser helt fantastiskt ut. Mm. Hur den här gröna oljan har lagt sig. Mm. Så fina färger. Mm, det är det som är det viktiga. Man jobbar med färger. Hade du hösttema? Jag hade hösttema. För det känns höstigt. Gör du det? Ja, det gör det absolut. Jag är kär, tror jag. Jag vill äta. Skål och tack för att ni ville komma. Ja, men tack för att vi kom. Du tar så väl hand om. Du är så bra värd. Fina du. Ja, skål. Vad god den var. Det är som saft ju. Ja, det smakar saft. Mm, man gillar ju saft ju. Surt saft. Men bismillah allihopa. Det här var ju... Vad heter det? Bismillah. Bismillah, ja. Åh, det var det. Åh, det var det. Nej, men snälla. Vad är det för kött? Ja, det är oxkind. Oxkind? Nej, men gud, vad lyxigt. Det är en kind. Mm. Okej. Okay. Jag kommer sitta och kolla på alla kött. Men sluta! Oh, det är så viktigt. Det är så viktigt. Jag blir ju helt inne. Jag hör så här fågelsång. Eller katt. I mitt huvud. Det var mjau. Vill man inte ha det här som sin säng när man sover? Nej, men jag vill ha det här. Allt är min luft, mitt syre, mina organ. Mm. Alltså det här är mitt hjärtas fröjd, jag vill inte på det. Det här var jättegott. Yes, vad viktigt. Det är så viktigt. Okej, jag har varit jättenervös.
Nej. Jo, men också för att jag vet att alla gillar mat. Alltså jag måste bara göra en sak. Inte jag måste bara komma. Vad ska du göra? Jag är så, du där, här är du. Det här var något av det godaste jag ätit i mitt liv. Mm. Nej, nu ljuger du. Nej, det var riktigt. Har du smakat din mat eller? Nej, men nej, det här var 10 av 10. Okej, vet ni, lägg ner tävlingen. 10 poäng till Filip, alla kan gå hem. Mm. Nej, men det här var så gott. Mm. Jag kan inte laga mat, har jag insett. Vet du hur god couscous du gör? Nej, du tyckte inte den var god. Alltså, du tyckte inte. Ni får ursäkta mig, men jag har inget att säga mer. Jag kommer vara tyst under hela den här måltiden. Hon gjorde en couscous till och med en gång. Mm. Jag skulle visa honom min matkultur. Det tog 20 timmar. Kuka couscous. Det tar väl knappt en timme ju. Men dock var det fint. Vad var det med tagine och sådana grejer? Vet du, jag vill inte prata om något annat än det här. Det här vill alltså, jag har slutat höra er. Ni finns inte i min... Förlåt, jag ska bara säga, inte nog med att det är väldigt gott. Presentationen gör att det blir så mycket godare också. Men Filip, du har liksom gått från att vara rädd för mat till det här. Till att jobba i kök. Du tävlade i Sveriges mästerkock. Mm. Du har egna kokböcker. Du driver en YouTube. Alltså du gör recept som Sverige älskar. Mm, det är fint. Ja, verkligen. Men det var inte tanken. Nej, men vad var tanken då? När du sökte till Sveriges mästerkock, vad var tanken då? Alltså jag pluggar egentligen natur för att bli läkare, som vi pratade om i förra avsnittet. Men sen fick jag bara upp ögonen för att vad kul att köra lite med mat. Och då kom jag in som diskare hos Tag Taylor. Jag jobbade på hans restaurang för många år sedan. Är inte han bäst? Han är finast. Så snäll. Ja, han är god. God hela in i hjärtat också. Vi åkte på en roadtrip en gång när vi skulle till ett ställe för att jobba. Och så stannade han på vägen. Du vet, jag var ung, jag var väldigt starstruck av honom på den tiden också. Och sitter vid hans skåpbil. Han måste stanna på vägen. Springer in. Jag bara får ta vägen. Kommer tillbaka. Jag köpte kanelbullar. Jag bara, oh my god, vad nice. Så vi satt och käkade det där. Men berätta, vägen till Sveriges mästerkock. Den idén att söka till Sveriges mästerkock. Det var gymnasietiden ju. Mitt gäng satt liksom i matsalen. Den ena satt liksom så här halvsov. Den andra satt och bara så här petade i maten. Du vet, för det var lite så här konstig mat. Och så den andra bara... Fan, du borde söka till mästerkocken, Filip. Jag bara, kan jag backa det? Så gick jag hem på kvällen där sen. Och sen så går tiden. Jag vet, man var ung, man var uppe länge på kvällarna. Mm. Klockan blev så här midnatt, 1, 2. Sen bara, just det. Vad ska jag söka? Jag bara, ja, så jag gör det. Då sätter man sig framför datan, vägg i vägg med min syster som förmodligen ligger och sover eller liknande. Och så har jag den mest cringigaste intervjun med mig själv som jag någonsin kan göra. Så sitter jag där och bara gör så här. Bara, du vet, man vet inte hur man ska bete sig när man är framför kameran. Man bara, hej, mitt namn är Filip och jag älskar att laga mat. För det är väldigt fint för mig och det är viktigt. Så det var så jävla gulligt. Ja, lilla 18-åriga Filip. Och sen fick jag in. Sen glömde jag bort det. Sen några månader senare fick jag ett samtal. Då de bara, hej, du är välkommen på audition. Jag bara, fett. Okej, men då gör jag detta. Utan några som helst förväntningar. Men jag gillade ändå att laga mat på den tiden. Vad lagade du på audition? Det var en halstrad kummel med morotskrudité, morotspuré, rostade, hemodlade morötter som jag hade pallat. Jaha. Det var inte mina, så jag bara gick och snudde dem. Vilket man inte får göra, don't still. Men och en halvtonsinfusat smör. Wow, ja, och du var bara 18 när du gjorde den här rätten. Crazy. Men Filip, på sociala medier, det är inte den här typ av mat du lagar. Nej. Varför det? Jag gillar, alltså den här maten gillar att bjuda på, jag gillar att laga, för detta tar ju tid. Mm. Alltså detta har ändå tagit mig tid att laga, mer, för jag tycker det är fint. En del av matlagningen handlar ju om att, och ni alla känner igen er på det, att det är att man ger sig en bit av sig själv. Ja. Genom en handling, genom en, liksom, en produkt som ni skapar själva från själen. Love ibland. Language. Love language, exakt. Så därför gillar jag att göra sådana grejer. Men på sociala medier så föredrar jag nu hellre bara göra snabba och enkla recept. För det är det som går hem. Ja, exakt. Titta, gillar det ju. Men du vann inte den säsongen som du var med i? Nej, jag kom på 6:e plats. Och vad kände du då? Alltså, blev du ledsen eller? Bro, jag blev jätteledsen. Nej. Jo, så vi var i Turkiet och vi åkte ut på ett smaktest. Vi smakade godis här, Turkish Light.
Det kanske också är artificiellt, ni vet så. Mm. Artificiell jordgubbe eller melon eller liknande. Mm. Vilket var som helst. Jag åker ut och börjar grina i tv. Nej. Grina för mig är gråta, inte skratta som i Skåne. I Skåne är det skratta. Jaha, det visste inte jag. Eller hur? Eller? Jag vet inte. Okay. Jag går in till mitt hotellrum. Och jag bara började storgråta. Alltså jag har aldrig varit med om så mycket vattenfall också. Det var så mycket känslor. Så mycket, att vara med i ett tv-program, som ni vet, är som att vara med i en stor bubbla bara. Mm. Och när den spricks, när man vet att man ska hem, man är klar. Mm. Så inser man också hur mycket man har varit med om. Det är så mycket känslor som bubblar upp och man bara gråter ur. Man härdar ut det kanske och bara köttar igenom. Kanske. Väl där, ja. Och sen efteråt så kommer alla känslor. Sen kommer alla känslor på en. Så dålig jury det måste ha varit. Nej, men det var ett smakprov bara. Att du åkte ut, alltså va? För ett smakprov? Nej, men det var, alltså nu i efterhand är jag bara tacksam. Men kände du, blev du så pass ledsen att du blev uppgiven och inte ville laga mat på ett tag? Eller hur blev det sen? Jag blev spårad. Att du blev, du jobbar bra i motvind kanske? Ja, det är skönt att vara nere liksom. Och inse också, för att nu pratar vi livsfilosofi då. Men mat, eller överlag livet, går alltid i toppar och dalar. Mm. Och ni känner igen er säkert på samma sak, kreativitet. Mm. Ni måste, eller vi måste vara kreativa när det kommer till att skapa saker. Och ibland så är man här uppe och bara, fan nu har jag så mycket idéer och tankar och göra saker och recept. Men ibland är man här nere. Och det viktiga tycker jag där, det är att man inser också att det är okej att vara där nere. Ja. Det är okej att veta att okej, det här kommer att vara en liten period där jag mår inte jättesuperbra. Men det är okej. Okay. Mm. Och bara infinna sig i det. På samma sätt som egentligen alla andra jobbar ute också. Och det man gör liksom. Att man inte måste vara bäst hela tiden. Nej. Det är bra med lite svackor också. Mm. Man mår bättre då. Men Filip är bäst. Ja, det är han faktiskt. Ja, han är fantastisk. Alltså Filip, jag hoppas att folk där hemma förstår. Att Filip, han har ett så rent hjärta. Han är så snäll. Han är en så fin människa. Och på det så är han fantastiskt duktig på att laga mat. De orden hoppas jag räcker för att folk ska förstå vilken fantastisk värld han är. Steget efter Mästerkocken, vad var det du gjorde då? Var det YouTube? Eller började du jobba på restaurang? Eller hur gick det till? Jag jobbade först hos Marcus ett tag. Sen jobbade på Stjärnkrog och sen jag jobbade runt en hel del i stan. Mm. Var inte utbildad kock eller så? Nej. Men då kom du in i krogbranschen. Du har vunnit något jätteprestigefyllt pris. OS. Ja. Vad var det som fick dig att börja med YouTube sen då? Men det var andra YouTubers så engelska talade. Mm. När man insåg att hej, det är ingen ung person som lagar mat på svenska YouTube. Vi är 10 miljoner människor och än idag, och jag vet att ni känner igen på detta. Än idag på 10 miljoner människor så är det kanske 13-14 stycken som lagar recept. Mm. Nej, vi är en väldigt liten bransch. Liksom. Så jag vill också lyfta om du gillar att laga mat där hemma. Du har en kanal. Ja. Kul, det är trevligt. Det var liksom en lust. Lusten som var din drivkraft. Att du ville laga mat på... Vad drömmer du att bli en tv-kock sen? Eller var det bara att du ville ha kul med det? Nej, jag ville bara ha kul med det. Jag jobbar ju samtidigt när jag startade kanalen. Alltså du hade inte tanken på att säga upp det, så det var liksom, du ville göra det också? Mm. För det är så mycket annat så man måste ju lära sig att vara en svamp när man är liten. Man ska bara vara nyfiken och fråga och ställa och få skapa kunskap på. Mm. Men jag skulle säga att, för vi pratade ju förut någon gång, kan man säga, i Nattlumen. Då nämnde du någonting om att du ville gå tillbaka till kockbranschen. Känner du samma sak idag? Att du liksom vill jobba som kock vid sidan av dina sociala medier? Ur ett kunskapsperspektiv så jag kanske lite grann. Mm. Men känner ni igen er när jag säger att vårt jobb är väldigt ensamt? Mm. Ja. Jag har min katt. Ja, det är jag jätteglad. Jag har ju också jag jobbar ju mer med team. Mm. Men jag kan uppleva att om jag är för mycket i den bubblan så tar min inspiration slut. Mm. Så en sak som verkligen gjorde mig nytta, på tal om det att du har jobbat i restaurang. Alltså när jag öppnade mitt café och fick hänga med andra som också bakar och vi bakar tillsammans. Bara den grejen gjorde, alltså det utbytet gjorde att jag fick massa ny inspiration. Ja, man får ju bara resa bort, alltså byta miljö. Eller göra det här. Ja, men exakt. Det här är jätteinspirerande. Att bara byta lite, det gör att man får massa nya idéer. Jo, men det tycker jag är jätteviktigt. Alltså varmrätten. På riktigt. Okej, jag ska försöka beskriva känslan utan att det blir haram-tv. Okej. Matporr. Det var det på tallriken. Nej, men alltså det var helt galet. Alltså han byggde upp den perfekta tallriken. Jag dreglade på riktigt.
Jag fotade tallriken och skickade en bild till min man så att han ska förstå att jag flörtar med dig. Jag fick inget svar tillbaka, han förstod inte. Men det här var, alltså vilket upplägg. Fantastiskt, och det var inte bara vackert. Det smakade lika gott som det var upplagt. Åh, vad skönt att de gillar den här rätten, alltså. Gud, jag har ju som sagt varit nervös. Men det är skönt att de gillar varmheten. Det känns som att det är en... kan vara full port för dig kanske. Det här är en trevlig liten chokladkräm med mörk choklad, jordgubbar, inkokta päron med lite stjärnanis i och rostad vit choklad. Och detta är inte det enda ni får. Ni ska också få varsin liten sån här rackare. Ja! En mini produkt som heter Stabil. Den är väldigt stabil. Ja, tack. Det är så här marknadsföring. Okej, jag måste visa hur det funkar. Så det fungerar som det här. Man lägger den på. Istället för skärbrädan. Vid omkring så här när man hackar, man nästan så skär sig. Länga vår stabil, boom. Mycket bättre. Alltså. Geni. Han är så stabil. Ja, han är så stabil. Det är stabil alltså. Får jag ha min efterrätt på den? Kan du, vart kan man köpa den? En länk i beskrivningen? Bagarna kocken, absolut. Där finns den. Ja, fint. Till och köp. Den är otrolig. Väldigt bra kvalitet. Och jättekattig också. Kattig. Vad fin den var. Tack, tack. Kattig. Jag älskar namnet. Ja, visst, den är stabil. Nu ska inte se själv igen. Da heller. Så kattig, och det är otroligt. Jag tänkte säga kattig, det är ingen som säger det nu för tiden. Stop it. Är du så hela tiden? Ja, hon är så här. Ganska mycket. Det var också ingen som reagerade. Nej, det var du som sitter där bara. Jag härmade dig. Var det kattig som var roligt? Ja. Men jag sa kattig, så kollade jag på dig, sen ignorerade du mig. Så jag hade inte. Och så blev det bara tokig, så skrattade mycket vad de tyckte att det var tänt. Okej, förlåt. Det var ganska kul. Mm. Ja. Är det inte bra att jag drar skämt som jag tycker är roliga? Tänk om jag hade tagit skämt som jag hade tyckt är tråkiga. Det, hellre att det viktigaste är väl att jag tycker att det är roligt. Och vet du vad? Jag njuter av mitt eget sällskap. Jag har så roligt med mig själv. Tänkte jag prata med mig själv, skrattar. Jättebra. Sen om de inte tycker det är roligt, det är en annan sak. Men... Alltså Camilla är jättegullig när hon skrattar åt sin egna skämt. Det är typ det bästa med henne. Hon tar liksom livet med en klackspark. Jätteroligt, det är det roligaste jag har hört. Hilarious. Men jag får, är det bara att... Ja, absolut, det är bara att gå in, nice. In. Hoppas att ni gillar den. Det finns ju någonting speciellt med rostad vit choklad. Ja, det är så kul. Jag måste säga det, jag var väldigt nervös för att laga den här lilla efterrätten till Camilla. Mest för att hon lagar efterrätten. Okay. Oj, nu koncentrerar sig. Just det smakade alkohol. Mm. Ja, det smakar alkohol, hör du. Jag har inte alkohol i maten, vad snackar du om? Det smakar inte alls. Men jag tror det är mörka chokladen. Mm. Ja, det är mörk choklad. Det är, men det är väldigt djup i smaken. Vad är det för procent? Då vill göra oss haram. Bara lite. Jag älskar också, jag ser att det smakar alkohol sen fortsätter. När jag tog första tuggan av Philips efterrätt så blev jag lite orolig. Jag bara, alltså, gud, är det alkohol i den här? Och jag tänker det samtidigt som jag fortsätter äta. Jag tänker, alltså, jag stoppar inte mig själv för att det är så gott. Men det var tydligen bara anis som smakade så. Men den var så här. Det var ett perfekt avslut. För det har ändå varit mycket mat idag. Jag känner att jag inte kan röra mig obehindrat. Så det var så bra att det var just den här efterrätten. Nej, det är de inkokta päronen. Ja, exakt. Det är stjärnor ni ser. Det kan vara så här alkohol. Mm. Så det är egentligen mest sockerlag där päronen ligger i. Jättegott. Vad bra. Jättegott faktiskt. Mm. Det här var jättetrevligt avslut. Alltså det rundade av hela smakfesten. Smakkalasen. Nu försöker du verkligen jobba för att hitta ord för detta. Jag känner mig förförd faktiskt. Ja, vad fint. Men jag måste fråga. Du har gjort tv i många år. Du har gjort YouTube. Kokböcker. Vad är nästa steg? Ja, men för att... jag misstänker... Vad är meningen med det? Att det här inte är liksom endgame. Vadå, jag tänker göra en exit på den ju. Leva med katten. Ja,
du kanske bara gör det för att det är jag ska inte. Jag är bara intresserad av ditt liv, Filip. Ja, du ska få lyssna på den här nu. Filip ska försöka dela med sig. Så här, när vi hänger så är det som att vi är typ en familj. Sena är typ mamman, fast en väldigt ung och fräsch mamma. Och Camilla och Hela är som systrar. Och det är liksom bantling. Vi hatar lite varandra med hatkärlek, men vi älskar varandra också väldigt mycket. Med det sagt så ska jag berätta om min kommande liv. Jag var ju svaret på frågan. Kom igen nu. Ja, okej. Okay. Grejen är väl den. Att jag gillar det jag gör och jag vill inspirera fler folk. Och grund och botten vill jag bara att folk ska hitta lycka i livet, typ. Och hur gör man det? Det hörs cringigt, men alltså låt mig prata lite. Glöm. Ja, det var... Aha, ja, du touchade hennes soul. Aha, well. Låt maten förföra lite till det. Mm. Nej, men det är att... Det handlar inte om att så här aktivt jaga pengar hela tiden. Nu finns det men har du problem med mina kaniner? Nej, men det handlar om att man ska vakna upp varje dag och känna att man är taggad på det man ska göra. Mm. Man gillar det man gör. Och när man har det i sig så har man typ hittat det man gillar att göra. Det är typ lite grann mening med livet. Drivet typ. Mm, drivet. Mm. Det är som jag pratade om flera gånger innan också, men en munk sa en gång att meningen med livet är att hitta sin gåva. Mm. Det man är bra på, det man gillar att göra och det man tycker om. Och sen ge bort den. Och jag ryser. Mm. Det är det. Är det därför du gav oss en stabil? Och det där var meningen med livet för mig. För jag vill att ni skulle vara stabila. Ja. Så Filip är så fin. Han är så fin, så varm, så välkomnande. Jag älskar Filip. Jag känner mig välkommen. Jag känner mig... Det är inte stelt. Jag kan gå runt i hans hem och han är bara helt fantastisk. 10 poäng för en värld som Filip. Har du kommit till en punkt där du vill ge bort det? Ja, men det är det jag gör. Jag kan mat. Jag vill ge bort det. Jag tycker det är jättekul att arbeta liksom Sixten. 10 år säger jag, jag lärde mig att hacka en lök av dig. Mm. Ni vet känslan när jag pratar om alltså. Det ger en så otroligt mycket. Mm. Det behöver inte vara livsförändrande, det behöver inte vara förändrad världen. Bara en litet avtryck liksom. Mm. Om vi tänker om 20 år, vart hoppas du att du är då? Fan, jag kommer vara så jävla tråkig nu. För jag kommer att säga att jag gillar inte riktigt att dela med mig av mina mål. Va? Nej, okej. Okay. Dels för att, det är inre filosofi bara, men när man delar med sig av ett mål till andra, vare sig familjemedlemmar eller vänner eller nära och kära, så kommer de komma med perspektiv, de kommer komma med inputs. Mm. Och vad som händer i din egna hjärna då, undermedvetet också, det är att den vägen du hade själv satt upp det målet du ville åt, kommer sakta men säkert att förgrenas så du kommer få någon annan mycket typ klokt av relation. Mycket klokt. Jag kan tänka mig samma sak när ni startar era kanaler eller liknande. Många var säkert, några stycken var såhär, ja kör, vissa var bara, det här var tråkigt. Mm. Och det var de där tråkiga tankarna, gör inte det, som ni själva gick och betade. Mm. Vissa har som drivkraft för att fortsätta bara, fan jag ska visa dem allt. Mm. Andra gör inte det. Så jag tror att det är jättebra att dela med sig av de här djupa, alltså personliga inombordsmålen. Så ta inte offens. Utan det är bara... Fint sagt snarare. Verkligen. Och lärorikt. Mm. Men med det sagt så vill jag absolut fortsätta med matsituationen. Alltså det är ändå, det är det som kommer vara den röda tråden. Yeah. Något med mat. Det jag tar med mig till min bjudning är att jag ska vara väldigt nervös. Det är det enda jag kan tänka på, för det här var fine dining. Men jag är jätteexalterad och ser fram emot att de kommer hem till mig. Efterrätten var jättegod. Jag älskade de här rostade vita chokladen. Var väldigt, väldigt god. Det var kanske inte en sån här... Wow, jag ramlade av stolen. Men den var samtidigt väldigt god. Alltså den första förrätten, den här Mishibisho, den trodde jag var den första. Och då tänkte jag så här, nej men nu är det vi som lagar den så det blir minuspoäng. Men det tror jag bara var en gruppstärkande aktivitet. Så jag kommer bara bedöma den andra förrätten som var... Det var enastående faktiskt, det var jättebra. Den får en 10. Han bakar brödet själv. Varmrätten. Jag kände mig omhändertagen. Jag blev rörd faktiskt. Jag blev det. Det smakade jätte... Jag kan inte ens sätta ord. Och så var det så vackert och han är så snäll. Jag kan inte. Jag kan inte ge något annat. Jag kan inte det. Det är 10. Alltså, alla kan gå hem och alla kan sluta laga mat. Jag har ju njutit av mat så mycket att jag inte ens kan gå ordentligt. Efterrätten. Alltså, jag vet inte.
Chokladen var jättegod, det var syrlig chokladkräm, det var färska bär, det var krisp från vit choklad. Päronen var så inkokta och så. Ja, han var jätteduktig faktiskt, jag kan inte vad jag ska säga. Förrätten var jättegod och den får av mig, nu ska vi se här, en stark 9. Nej men alltså huvudrätten, snälla rara, den som har gett mindre poäng än det här kan bara slänga sig i väggen. Det här är en absolut fullträff, 10 av 10. Hade kunnat ge mer poäng om jag fick, men det är 10 som är högst. Efterrätten får av mig, ja men den får en 8. Den var bra. Tack Filip, du är bäst. Förrätten får en 8 poäng av mig, mest för att, alltså ni får höra strax om huvudrätten. Huvudrätten får 10 poäng för att det var verkligen som en varm kram och så mycket kärlek på en och samma tallrik. Och presentationen, alltså den var otrolig. Efterrätten får 7 poäng för att den var väldigt, väldigt god. Men jag kan inte äta så mörk choklad. Jag fick dessutom halsbränna av det, men den var väldigt, väldigt god. Anledningen till varför jag får halsbränna är också för att jag är gravid. Och Filip har varit så himla gullig och googlat och sökt på allting som gravida får äta. Så för det får han i helheten en 10 poäng på riktigt. Han är underbar. Fantastisk.